Idag besöker vi Dot på Fyn, Danmark. Dot är Skandinaviens ledande fullservicepartner inom ytbehandling. Det smälta zink som används som en del av galvaniseringsprocessen frigör stora mängder överskottsvärme, vilket är varför Dot fattade beslutet att investera i ett Exodraft värmeåtervinningssystem. Den återvunna värmen används för att värma 13 förbehandlingsbad som tidigare värmdes upp med en gasugn. Enligt fabrikschefen Dennis Nielsen har värmeåtervinning på rökgaserna resulterat i betydande besparingar. Tidigare använde vi mer än 1 miljon kilowattimmar i gas för att värma våra förbehandlingsbad. Den energin kommer nu från värmeåtervinningssystemet, vilket innebär en återbetalningsperiod på 2,6 år. Samtidigt har vi minskat våra CO2 och NOx-utsläpp avsevärt. Exodraft har hanterat alla aspekter av projektet, från den första planeringen till den slutliga nyckelfärdiga installationen. Och detta är något som Dennis Nielsen har uppskattat mycket. Exodraft har varit väldigt professionella och deras implementering är enastående. De har hanterat hela projektet, inklusive underleverantörer, vilket innebär att vi bara har haft en kontaktperson. Jag kan starkt rekommendera Exodraft. Om ditt företag har överskottsvärme, tveka inte att kontakta dem idag. Värmeåtervinning är sunt förnuft eftersom det kommer med ekonomiska, driftmässiga och miljömässiga fördelar. Besök exodraft-varmeåtervinning.se och lär dig mer om hur du återhämtar dig och använder din överskottsvärme. Du kan till och med kontakta oss för en gratis utvärdering av din värmeåtervinningspotential.